25 34 under satter in 4000 kronor på ett bankkonto med fast ränta. Efter 5 år har beloppet vuxit till 4640 kronor. Beräkna årsräntan. Många har gjort fel genom att räkna att det ska vara linjärt, men det är inte linjärt när man pratar om hur mycket den har ökat i procent, så pratar man om exponentiellt. Så skulle jag göra så här, nytt värde, skulle använda den här, y är lika med, c, lika med c, multiplicera med a upphöjt till x. Och nytt värde är 4640. Och nytt värde är en gammalt värde eller ursprungsvärde är 4000. Multiplicera med a upphöjt till 5 år senare. Och då kan man dividera alla med 4000. Så att den här försvinner. Det blir 1. Så har vi 4640. 4640 dividerat med 4000. 1,16. Är lika med a upphöjt till 5. Och den tar vi femte roten ur. Femte roten ur. Så jag måste skriva 5 där också. Så har vi a är lika med. Femte roten ur. 1,16. Det står 1,03. Det betyder den har ökat 3%. Så räntan, årsräntan här är 3,0%. B. Hur mycket pengar har Anders på kontot efter ytterligare 5 år till? 5 år till. Så i, ska jag be där, är lika med 4000 fortfarande. Nej, förlåt. Det ska vara 4640 nu. Det var fel där. 4640, det är mitt gammalt nu. Jag ska leta efter nytt, en annat nytt värde. Det ser med 1,03 upphöjt till 5. Det var den. Så jag multiplicerar den. 4640 multiplicerar med 1,03 upphöjt till 5 år till. Så 5379 ska det vara. Eller cirka enligt er bok 5380 kronor. Pratar vi 5 år till.